Tjena tjena, välkommen till en ny video. Vad ska vi göra idag? Idag ska vi träna hela dagen. Jajamän, vi har peppat det sista i gymmet och snart så kommer det en massa folk hit. Får vi hoppas, det är ju tidigt på morgonen. Ja ja. Men jag är pigg. Ja. Är du pigg? Ja men det blir kul. Ja, vi ska bara gå in och byta om, sen kommer ni få följa med oss på en riktigt cool träningsdag. Mm, häng på. Välkomna! Det är rekord. Alltså, första gången var vi så här 4 stycken på morgonen, tror jag. Nu i gymmet så har vi ja, men det som är bara, ja, det finns. John har tagit med glapp. Det finns yes. Proteinpuddingar, det finns lite dricka, bars, godis. Ja, det är allt möjligt helt enkelt. Ut på varv nummer 1. 10 kilometer. 3 timmar. Får se hur många man håller i. Kör vi. Hur går det? Det går bra. Bra. Ja. Vi är snart färdiga med festen. Ja. Hur går det för dig? Det går bra. Härligt. Det var varmt. Ja, verkligen. Vi är tillbaka från runda 1. Tio kilometer klara. Tjena! Första klar, hur kändes det? Bra. Härligt. Ja. Nu är det lite bad och lite mat. Mm. Tror du den är varm på? Nej, jag ska inte bada kallt. Okay. Går jag med? Hur rycker det här? Du har kört här inne. Gick det bra? Bra. Vad gjorde du då? Kört i softball på en timme. Oj, oh, det är bra jobbat. Det är jobbigt. Det är mycket jobbigare än att springa. Nej. Jo. Tycker du? Ja. Mm. Vi stockmaskin sen en timme kanske. Vad tycker du är jobbigast? Assaultbike en timme eller springa en timme? Assaultbike. Ja, eller hur? Det tycker jag med. Assaultbike är mycket jobbigare. Oj, nu ska jag gå ner och ta ett litet kallbad. Jag brukar ju bada mellan varje. Men vi har ju även varmbad den här gången, badtunnan. Men jag gillar ju kallbad. Fyra grader. Mm. Okej, så vi har 8 olika rundor som vi ska springa. Vilken sprang du första gången? Nummer 3. Vilken sprang springer du? Nu ska vi ta nummer 6. Måste plugga på den lite, nästan så jag glömt den. Någon är typ 11. Så vi börjar vid 6 och så kör vi var tredje timme. Så idag springer vi alltså 10 km gånger 6 olika rundor. Eller träna liksom en timme gånger 6. Så vi säger till exempel gymmet och kör som Kalle var och körde lite gymmet. Men de flesta springer. Så det är olika rundor som vi kör. Det är dags för mil nummer 2. Det regnar lite nu. Det är ett stort gäng den här gången med. Oj, många. Oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Är det dags? Nej! Åh, oh, jag får ta det där. Nej,
Hur går det? Hur går det? Det går bra. Det går bra. Lite blött. Går det bra? Skitbra. Härligt med det här och med mig. Verkligen. Härlig omgivning. Jag är klar med andra passet. Jag att det blev cykling 3 mil. Nu blir det bad. Häng med. Nu är det dags för lite bubbelbad. Här sitter han ju. Då är det lördag. Fett dygn. Över helgen. Ja men ja men. Över helgen? Oh, varmt. Nu hör jag något där borta. Skål då. Tja babbo! Hur är ledaren? Öka då! Hej hej! Nej, nej, nej. Ja, fan, det är ju lördag. Här sitter ni och badar. Är det mysigt? Är det varmt? Oj! Det är som om vi skollar. Ja. Nu ska vi ta en liten. Det var inte jättevarmt, bara i 28 grader. Vill du ha? Ja. Tack. Mm. Värmen är på väg upp. Där sitter du med en ostmacka, men här har jag chokladboll. Skål då. Hej, hej. Ja, det är bra. Jag skulle vilja ha lite bubbel i bubbel. Det är livet. Har du hittat glassen? Ja. Blueberry cheesecake och... Den här. Ja. Fick du smaka lite eller? Ja. Sen tar den slut. Ja. Det är inte vad som händer. Ja, var slut. Lejonet till björnen. Schysst glass. Du har inte smakat den. Nej, men jag vet att det är bra. Det är bra kvalitet på det märket. Du vill springa mellan lägen. Nu är det uppvärmning, då vill du ha avsatt. Har du något att säga till svenska folket? Ja, mosa. Hur var vattnet? Det var friskt. Friskt? Det var okej. Ja. Skönt. Du ska bada? Ja, plötsligt här nu. Kul. Nej, men lite var det faktiskt. Det var lite halt faktiskt. Ja. Har du fyllt år? Nej. Du fyllde i november. Hur har du koll på det? Ja, för vi förlorar ganska nära varandra. Åh, nej men var du snäll. Ja. Oj, det här lugnar ner dig lite. Det är bara en valg, va? Hade inte du paket med den här? Till mig? Den fyller du va? Ja, ganska snart. Man har kanske något tajmat då? Nej, nej, det är november som är gulligt. Ja, men när fyller du då? November. Det är aslång kvar. Vad är det här? Varför får jag det? Åh, oh, vad fint! Kolla! Åh, oh. Oh, vad gullig du är. Den ska jag få. Tack! Nej men, har du hittat den? Ja. Och så tänkte du på jag mig. Jag tyckte du ditt namn på den, sen får du. Åh, oh, vad fint! Supergröten. Ja. Jag är känd för min gröt. Kolla. Åh, oh, jag blir jätteglad. Den var jättefin. Jag ska testa den på en gång. Tack för idag. Tack för idag. Bra jobbat. Kul, Inge. Kul att se dig. Kul att du vill komma. Kämpa på. Jag kolla. Det går med sina bus. Det är samma att det går varenda dag. Nu ska jag.
Vad är det här? Fint, kolla! Måste hålla sig liksom. Dags för mil nummer 3. Oj. Det är snur jag. Det kommer vatten där fram. Och din favorit pöl kommer ju snart. Den där pölen älskar hon. Kolla nu. Hon bara, åh, oh, gud vad mysigt. Kom igen, 60. Kom igen. Ja. Det är bra. Hur varmt det är. Samt skönt. Kommer nästa in. Klara med mil nummer 3. Oj. Okej, ni sprang ju ett varv till. Tredje rundan. Det var kul. Det gick bra. Vi sprang ner till den andra sjön och runt. Ska du gå och bada i baterna? Nej, jag ska ju ta kallbad igen. Enligt rykten så är det 45 grader i baterna. Oj. Jag ska ta kallbad, sen blir det lunch. All right. Se snart. Nu är det dags för lunch och vi ska käka lite kyckling och ris, tänkte vi. Så det kommer bli skitgött efter 3 träningspass nu. Jag har ju kört cykel, löpning och styrka och fan, jag har kört 3 löpningar. Så de kameran. Det är gröt. Det är gröt nu. Det är gröt. Vad är min t-shirt? Vad är t-shirt? Vad är t-shirt? Det här var ju t-shirt. Bra. Dricker du blå dricka? Ja, dricker blå dricka. Hur många grader är det nu då? 44. Härligt. Bubblorna kommer, man rapar ju första. Ja. Wow. Så jag käkade där igår när jag körde upp. Kom man, jag är Hyrox-mästaren. Ja, hur är läget? Det är bra. Kalla. Måste backa. Du vet att du blev slagen på nej. Stakningen. Vad tog hon? En timme. En timme? Vadå en timme? Jag körde en hel timme. Du körde bara 45 minuter. Ja, men det har jag inte sagt att det är en tävling. Det är alltid en tävling. Så går du att stänga dem på dina monsterben. Nu. Trycker du? Nu är det dags för mil nummer 4. Är ni taggade? Ja. Är vi redo? Det är lite skidspår igen. Tjoho! Tjoho! Hur känns det? Här. Superbra! Superbra! Jättekvalt i varen. Jättebra! Jättebra, Fanny! Mycket energi! Ja, det är väl det som är viktigt. Får jag springa? Jag får springa. Du springer vänster. Ja. Linda vill snabbt ta mig vänster. Ja! Ja! Fyra varv nu. Fyra varv. Fyra det blev jättevarmt. Ja, det är väl varmt och skönt nu. Men varför har du mår i sådana här tjocka kläder? Ja, jag trodde det var kallt. Det är sol nu. Sjukt nice. Det är 45 grader i bubbel. Oj. Jag skulle vilja ha bubbel i. Ja. Ja.
Hej då. Hur var badet? Det var skönt. Det var skönt. Ja, det var inte igår. Ja, det är konstigt. Det är tur att du är småling. Jag vill i alla fall bada bubbel efter sista. Vill du bada med mig då? Vill du? Åh. Herregud. Det är kallt. Det är kallt, ja. Det är kallt. Här är sol. Nej, det var jätteskallt. Det var jätteskallt. Det är varmare luften. Sara. Yes. Där, se där. Nu har vi tre andra. En bara. Vi är fyra här. Fyra kulor. Ja, det är fyra kulor. Jag blir lite cyklist. Hon känns på. Ja, det är bra. Det är lätt av er. Jag måste på. Jag är då. Vi gör det. Ja. Och för mig blir det skjerg. Så kör vi. Dags för mig nummer 5. Är ni redo? Ja. Nu kör vi. Jalla med. Oj, som en ung häst på bete. Vad har du tagit? Ska jag känna oss? 5 mil snart. Jajamän. Ja. Det ska du väl göra efter 5 mil. Ja. Känns det för dig då? Underbart. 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 Tackar. Oj, tackar. Ska du köra sista? Nej, det blir det nog. Ja. Blir det distansrekord? Det blir det. Kul. Ja. 5 mil klart. Bra jobbat. Vad har du gjort? Jag vet inte. Skriva en timme. Oj, oj. Det var hemskt. Oj, oj. Det var hetsigt. Väldigt hetsigt var det där inne med de två. Det är dags för sista milen, mil nummer 60. Mörkt ute och ja, vi är redo helt enkelt. Det är några som kör här inne också. Ja. Sista passen nu. Fan. Bra mosa. Jag har inte ens börjat. Så där ser du hur långt du har kvar. Där ser du hur långt du har kört. Okej. Okay. Där ser du hur snabbt det går. Nej, inte snabbt alls, nej. Det är lite svindbart. Mm, bra. Bra jobbat. Jag sitter kvar där. Lugnt! Smålandsskogarna. Ja. Så nu är det dagen efter eventet. Hur känns det, Fanny? Ja, jag känner mig ganska trött faktiskt. Men det känns så här, det känns bra i kroppen. Jag är lite trött i benen, men inte lite som man har tränat ben, lite träningsverk i benen, men annars inte så farligt. Sen har jag också känns okej, jag är också lite trött. Är du också lite trött? Ja, men jag har inte sovit jättelänge. Nej, jag tror att det kan vara det också. Så här, sömnen, man är ju igång hela dagen, det är mycket. Så lite sömn är lite trött, men det känns bra i kroppen. Mm. Precis, och nu har vi ställt upp gymmet så det är som ingenting har hänt. Och det var ju flera som sprang distansrekord igår. Mm, som, ja, verkligen. Som, ja, men olika du sprang distanser. 6 mil. Jag sprang 6 mil. Ja. Och de som sprang sista rundan, alla utom jag
och Martin hade distansrekord. Så 3 av 5 hade distansrekord. Det var helt fantastiskt. Ja. Jätteroligt att det var så många som kom hit. Och tränade inne också. Och tränade inne också. Vi körde en hel del inne. Mm. Som ni såg i videon. Men ha det så bra. Tack för att ni tittade. Hoppas ni gillar kanalen och ni vill prenumerera. Precis. Ha det bra. Hej då.